får se om det blir en andra seger för nästa land. Och nu är det nämligen dags för Thomas att presentera sitt hemland. Varsågod. Ja, snart ska ni få höra vad vi bjuder på i år. Föreställ er, kära svenskar, att Sveriges Television la ner Melodifestivalen. Det var vad som hände i Finland i höstas. Och istället så startade man upp ett helt nytt koncept. En talangjakt där målet var att hitta helt nya artister och helt nya upphovsmän. Och det gjorde man. Vinnare blev 21-åriga finlandssvenskan Pernilla Karlsson, tidigare mest känd som handbollsspelare. Låten är gjord av hennes bror och var egentligen en födelsedagsgåva till deras mamma när hon fyllde 50. Den skickades in till tävlingen så där mest på skoj och blev alla finnars favorit. Hon vann med förkrossande 53% av alla röster i finalen. Och det är en häftig siffra med tanke på att bara 6% av finländarna har svenska som modersmål. Här kommer underbara Pernilla för Finland. Du, någon man ser då man blundar, som en ängel framför, någon som hjälper en att flyga, då man glömt hur man gör. Kär utan känslor eller skratta utan ljud, ett liv utan färger, det är inte du. Någon som glömt alla bekymmer, en kvinna med mod, någon som fattar vad man säger fast man talar utan ord. Berätta vem du är, vi finns för varann. Alla minnen vore inget utan dig. Som en sjö utan vatten, som en lykta utan ljus, ett liv utan färger, det är inte du. Jag blundar med Pernilla Karlsson för Finland. Historiskt sett så har det inte gått jättebra för Finland när de har skickat en låt på svenska. Men vi hoppas ju givetvis att det ska gå bättre den här gången. Och Thomas, du får vänta till sist. Mm-hmm. Så får vi höra vad de andra tycker först. Gina får börja. Ja, jag tycker den här låten påminner om när Pocahontas springer mot sin mormor, trädet då. Och sen så tänkte jag på min mamma när hon sjöng den. Och jag tycker det var så fint och det var härligt. Och det var jättefint. Det får en 4 av mig. Mm. Jag gillar det. Lisette? Ja, jag håller med. Jag tycker att Pernilla sjunger så avskalat och vackert. Och jag får en lite sån här Kent-feeling på den här låten. Hon sjunger sig till en stark 4. Heja Finland! Lena? Kolla vad glad Thomas är nu. Ja, jag gillar också låten, Thomas. Det gör jag. Jag tycker hon har ett speciellt sätt att sjunga på som fastnar och som man tycker om att höra. Så jag ger den faktiskt också en 4. Måns? Ja, nu blev jag ju lite sådär. Men nej, absolut inte noll. Jag tycker det är en jättefin låt och jag tycker att Pernilla är jättesöt och charmig och sjunger jättefint. Jag tycker kanske att man inte riktigt känner henne. Hon var säkert nervös eller så. Men jag känner liksom inte riktigt hennes närvaro i klippet. Och jag känner också att de här rörelserna är väldigt... De kommer inte från henne, utan de kommer från någon annan som har sagt att så här ska du göra och du ska flyga som en fågel. Så Pernilla får en 2 av mig. Thomas?
Ja, men alltså, jag blir väldigt, nej, jag blir väldigt glad över alla de här fyrorna. För jag trodde att ni skulle tycka att det här är lite för svårt och lite för trist. För det är ju väldigt avskalat, väldigt sofistikerat och ganska svalt också. Men jag gillar det. Och jag gillar att Finland igen en gång kommer med något helt nytt. Något som vi aldrig tidigare har provat i den här tävlingen. Jag tycker att Pernilla är fantastisk. Och jag vill också ge 4 poäng till Finland. Ja, och hade jag varit Thomas så hade jag nog gett en full 5, tror jag. För att det här var väldigt vackert. Och är man från det landet kommer ifrån så tycker jag att det är det.